Glad start väntas efter långhelgen. Vi har nya Trumpet-spel och nya bolagsbud. Välkomna till Börsfrukost. Det är både en ny vecka och en ny handelsmånad. Det har hunnit bli den 4 maj och bredvid mig Peter Hedlund, analytiker här på EFN. Varmt välkommen! Tackar. Riktigt kul att ha dig här. Vill också nämna att vi snart kommer att gästas av Ratos vd Gustav Salford som redovisat bättre siffror än väntat. Men det är väldigt mycket att hinna gå igenom innan dess. Jag vill börja i Mellanöstern. Amerikansk militär ska nu hjälpa strandade fartyg att ta sig bort från Hormuz. Samtidigt så varnar Iran att all inblandning här ses som ett brott mot vapenvilan. Vi har en olja på $107 och börs som väntas fortsätta stiga här i öppningen. Ja, och jag är lite förvånad över det, men det har varit en tid nu. Jag ser inte riktigt att det här kommer att få någon snabb lösning. Jag tycker vi börjar se effekterna också nu när det drar ut på tiden. Sen också oljepriset, det var ju 114-115 för junileveransen, men nu prisar vi det in julleveransen istället som är på 108 och sen fortsätter det att trappa av i sån här så kallad backwardation. Så att marknaden prisar in att det kommer att lösa sig, att oljepriset kommer att falla tillbaka. Mm. Samtidigt som vi då pratar om kriget i Mellanöstern så har tullhotet börjat leva igen. Den här veckan så säger Donald Trump att han ska höja tullarna på bilar och lastbilar från EU till 25% från tidigare då överenskomna nivån på 15%. Det här då för att EU inte ska ha följt sitt handelsavtal med Washington. Vilken effekt kan det här få? Ja, men först och främst lite diffust då, vad har man inte följt så att säga. Men han har väl hittat någonting, rätt eller fel vet jag inte, men det spelar inte så stor roll. Han går ut och vevar och om det blir något av det eller om det bara rinner ut i sanden vet vi inte. Hans tidigare tullar slogs ner av domstolarna. Där är också en process för att återbetala tullar. Så att vi får se vad det landar i, men det är klart att alla sådana här utspel är ju negativa för hela den sektorn och alla underleverantörer. Den är enormt viktig, inte minst för Tyskland eller Sverige med Volvo Cars. Ja, det blir spännande att se hur det går på börsen för de bolagen. Det har ju också kommit flera bud. Nilörngruppen ser ut att bli brittiskt efter att bolaget Trimco som är ett portföljbolag då till Brookfield har lagt ett bud på etikettbolaget på 77 kronor per aktie. Det här betyder drygt 50% i premie. Nilörngruppens styrelse rekommenderar budet och största ägaren Traction som äger drygt 25% av aktierna, nästan 60% av rösterna har accepterat det här budet. Ja, och det här lär nog gå igenom. Det är inte ett bud som tidigare. Vi såg Sint förra veckan. Då var det ändå ägare och management som går ihop och ska köpa aktier som var ner väldigt, väldigt mycket. Där kan man alltid diskutera om det är skäligt eller inte. Man vill ju inte att sälja till de som har bäst information. Men här är det ändå så att huvudägare går med på det. Det är ute i 77 kronor. Förvisso ganska långt under Nilörns toppnivåer. Men Nilörn har också haft det ganska motigt efter pandemin här några år. Slaget mellan kvartalen, en liten spelare, vi har tullproblematiken där, de har ju tillverkning i Bangladesh till exempel. Så att jag tror att det här budet kommer att gå igenom. Jag ser inte att någon kommer att ta strid för det. Vi har ju också fått ett storbud i USA. Jag tänker spelåterförsäljaren och meme-aktien GameStop har ju då lagt ett bud på e-handelsbolaget eBay för $125 per aktie. Det här är då en premie på ungefär 20% som värderar eBay till $56 miljarder. Vad tänker du om det här budet? Ja, men det är en fascinerande historia egentligen med GameStop som sålde tv-spel egentligen i butiker som var helt uträknat, blankat upp över tänderna. Och sen så kom hela den här Reddit-svängen med Memestock och inte Hello Kitty utan någonting annat. Ja. Men i alla fall då att aktien rusade för att små spararna började köpa det här, hedgefonder fick problem. Och nu har man då ändå fått upp kursen så pass att man kan trycka aktier och köpa eBay istället som har gått starkt på börsen. Sen är vi inte helt säkert att det här går igenom. Man vill betala 50% cash, 50% aktier. Så att vi får se vart det där slutar. Men det är en fascinerande story. Jag tycker också att det är fascinerande att svensk industri fortsätter att visa styrka. Inköpschefsindex för svenska industrisektorn steg till 57,2 i april från 56,2 i mars. Det här enligt Swedbank och Silf, där delindex då för orderingång och leveranstider bidrog till den månatliga ökningen medan lagerinköp, sysselsättning och produktion drog ner index.
Ja, det är fascinerande att det är så starkt och har varit det i så många månader också när man ändå ser att det är lite sämre konjunktur i både Europa och Sverige. Men sen är också det här indexet lite svårt att översätta till reda siffror i kronor och ören för vinsterna i och med att det är enkäter egentligen när man frågar inköpscheferna och så vidare. Men det var ju ändå positivt så det får man ta med sig. Stockholmsbörsen har nu öppnat. Vi ser att vi får en stigande utveckling. 0,7% öppnar storbolagsindex upp. Vi ser att AstraZeneca backar närmare 1%. Amerikanska läkemedelsmyndigheten FDAs rådgivande kommitté har ju inte nått majoritet i en omröstning om en läkemedelskandidat. Det här är inte avgörande för FDA men ändå lite negativt för aktien. Vi ser att Nibe stiger 2%. Enligt Financial Times så har ju försäljningen av värmepumpar stigit kraftigt i flera europeiska marknader, bland annat då med en uppgång på 34% i Tyskland. Nilörngruppen, där har vi inget avslut än, men aktien ser ut att rusa 50% i starten. Det här är då i linje med premien på budet. Vi ser Hacksaw tappa 10%, inget avslut där heller, men där så fick ju vdn gå på dagen i torsdags. Så är det utdelning, den är ex-utdelning också. Den är dessutom exklusiv utdelning. Bra Peter att du håller koll. Och så Volvo Cars då ner närmare 1%. Skanska flera miljardordrar upp nästan 2%. Yubico stiger 8%, över 8%. Det kommer ju med rapport imorgon. Samtidigt så har ju SEB kraftigt kapat riktkursen där. Ja, de har ju redan vinstvarnat och haft ett ursvagt år. De har ju vinstvarnat gång på gång här, så att det är klart det blir intressant att se rapporten och se vad de säger, om de kan se några positiva eller gröna skott här framåt. Så att det har ju varit ursvagt som sagt. Är det något annat som du tycker överraskar här på skärmen? Nej, men som du sa, Nilörn kommer ju upp som väntat. Jag tror inte det här budet kommer att ifrågasättas. Det har vi fortfarande inga avslut om, men den kommer att närma sig knappt 77. Ingenting som sticker ut så våldsamt, som så AstraZeneca backar lite. Vi ser Volvo Cars backar lite kanske på tullarna här då. Men inga stora rörelser. Ratos stiger 3,5% och GameStop var upp 11 vid stängning sist. Och Ratos stiger 3,5%. De har ju kommit med rapport och vi har också fått in Ratos vd Gustav Salford här i studion. Varmt välkommen. Stort tack, jättekul att vara här. Roligt att ha dig här och siffrorna ser ju positiva ut, överträffar analytikernas förväntningar. Vad tar du fasta på i kvartalet? Jag tycker det är ett robust kvartal. Vi visar organisk tillväxt. Andra kvartalet i rad på rullande 12 så växer vi också. Bra EBITDA-marginal och sen så en väldigt fin EPS-utveckling också. Så att jag tycker det är ett bra kvartal, robust kvartal och det var väldigt spännande och kul att släppa vår nya strategi också här i mars. Vi kommer att prata mer om den. Det ser starkt ut för industridelarna. Vi pratade precis innan här om att PMI för industrin ser väldigt stark ut. Hur upplever du att det faktiskt är? Och har du sett någon skillnad under kvartalet eller nu i andra kvartalet? Nej, men vi har ju både liksom produktbolag inom industri och sen så har vi konsult- eller servicebolag också. Och där är det två väldigt olika drivkrafter eller trender. På produktbolagen går det väldigt starkt. Vi har Diab, vi har HL Display. Medan på industrikonsultdelen så är det ju kämpa om tuffare marknad. Det är många av de stora industribolagen som avvaktar lite med sina start av nya produktutvecklingsprojekt och sånt där. Försvar går ju fortsatt väldigt starkt för våra tekniska konsulter. Men alltså industriprodukterna går starkt. Men och konsultverksamheterna uppvisar ju då en negativ organisk tillväxt. Har gjort flera kvartal i rad. Vad kan ni göra och när ser du att det vänder? Nej, men det handlar ju alltid om att hantera konjunkturer. Alltså när det är de här lite tuffare konjunkturerna, när de här projekten inte sätts igång, så handlar det om hela tiden jobba med organisationen, hitta nya möjligheter, nya affärer och liknande, att man är agil på det sättet. Så det gör båda våra industrikonsulter
teknikkonsulter väldigt väl. Hitta nya lösningar och följa med på AI-trenden, och det här har vi Aleido som håller på med eftermarknadskommunikation, som precis har släppt en ny AI-plattform och fått de första ordrarna på det också. Så att det handlar ju om att vara rätt i de här industritrenderna också, att man kan växa med det. Men har ni sett något tecken på vändning här under starten på andra kvartalet? Nej, det skulle man inte säga direkt, men förutom i försvar. Försvarskunderna går ju väldigt, väldigt starkt där. Men om man tittar på fordon, både lastbilar och bilar, så går ju det lite tuffare, det får man ju säga. Medan andra industrisegment står och väger lite. Så det är en mixad marknad, men jag skulle säga det mest positiva försvar, det mest utmanande kanske lastbilar och bilar. Men har det förhållandet, har det varit likadant i första kvartalet som i det andra, eller märker du en tydligare liksom isärspreadning här under andra kvartalet? Det tycker jag absolut. Alltså, industribolagen har ju levererat upp väldigt starkt. Så Diab som håller på med lättviktsmaterial till försvar, men också inom marinsegmentet, de går väldigt, väldigt starkt. Så det har väl blivit en större skillnad. Men jag är inte orolig för våra teknikkonsulter. Det kommer ju komma tillbaka. Vi behöver lansera nya produkter. Vi behöver få in AI-processer, digitalisering i de här större bolagen. Så det finns fantastiska möjligheter, men det är väldigt svårt att se om när det kommer tillbaka. Och du nämnde ju er nya strategi. Det för de som har missat är ju att Ratos ska bli ett investmentbolag igen. Hur kommer styrningen av portföljbolagen att förändras när ni blir det? Men jättebra fråga, och det är liksom absolut det viktigaste av allt, det är hur vi styr våra bolag. Och vi går nu mot ett renodlat investmentbolag med både majoriteter och minoriteter i både noterat och onoterat. För mig var det viktigt att få in industrikompetens i styrelserna. Så att till exempel precis har vi en ny styrelseordförande som Daniel Körberg Siraj, som kommer in med en fantastisk kompetens där. Och det är det vi håller på att titta på andra styrelser också, att få in mer extern kompetens och samtidigt ha ett väldigt tydligt värdeskapande planer för våra bolag där Ratos-anställda också kommer med i styrelsen och driva på de bitarna. Men vi har en helt annan transparens också i vår kvartalsrapport. Vi visar ju då resultaten per bolag, vilket gör att det är mycket lättare att tolka och förstå sig på Ratos med hur vi rapporterar nu för tiden. Så tydlighet, tydligare styrning och mer intern och industriexpertis i våra styrelser, det är några nyckelkomponenter i den nya strategin. För någon som har följt er ett par år så har ni ändå gått lite mer på att renodla. Nu när ni blir ett investmentbolag, är det så att ni liksom ser att ni kommer köpa på er en bred bukett igen, eller hur kommer du att tänka för att ni inte ska hamna i de ändå svårigheter som Ratos har haft igen? Absolut, det har varit många utmanande situationer och nu löser vi dem en efter en. Vi till exempel avyttrade Expin till en väldigt bra köpare i Norsk Baneservice. Det var ett exempel där vi renodlar portföljen, och sen så köper vi till mycket tilläggsförvärv till bra multiplar, vi kan integrera dem snabbt och de tillför då tillväxt till Ratos. Så det är en viktig del att titta på portföljen. Jag ser inte framför mig de närmaste året några stora nya plattformsförvärv. Det är inte där fokus kommer vara, utan det skapar värde med det vi har och tilläggsförvärv och få igång den organiska tillväxten. Så att när man tittar i rapporten och även före rapporten på Q4, att vi har den här organiska tillväxten är ett fantastiskt viktig del av vårt värdeskapande. Men vi kommer fortsätta att titta på det vi kallar för non-core eller consumerbolagen, att hitta bästa möjliga då framtid för Plantagen och KVD och Oase Outdoors, som inte kommer vara fokus framöver, utan det är industri och infrastruktur framförallt som är vårt fokus. Jag har skrivit sorgebarnet, Plantagen. Nu när butiksstängningarna liksom är genomförda, när förväntar du dig att de når lönsamhet, eller är det här en avyttring som ligger i korten?
Det är viktigt att säga, det är inget sorgebarn och jag säger alltid det, bara åk ut till en butik här i mars, april, maj, juni. Det är en fantastisk upplevelse med det erbjudandet de har. Det är viktigt att säga och de visar tillväxt i kvartalet. Så rekonstruktionen som gjordes föregående år har verkligen fått det att komma på rätt köl igen så att säga och rätt riktning och börja växa nu. Sen framöver så är inte det en av våra kärninnehav utan vi jobbar ju med att hitta bästa möjliga lösning för plantagen framöver och jag tycker den här strukturen vi har nu som investmentbolagen gör det lättare därför vi kan titta på de enskilda bolagen ett för ett och verkligen fokusera på att hitta bästa möjliga hem för plantagen framöver. Så en avyttring skulle kunna vara. Det skulle kunna vara ett alternativ, absolut. Och till sist då, så vill jag släppa in Peter. Precis infra, lite svagare orderingång där. Ni sa att det var en kanske tidsförskjutning bara. Har ni sett att det har kommit in nu i Q2 redan? Eller? Vi är i den här viktiga upphandlingssäsongen just nu där de här stora affärerna kommer in när det gäller då vägunderhåll i Norge som precis Infra sysslar med. Så att vi ser positivt på den här säsongen så att säga, men det är för tidigt att säga än. Sen hade de en väldigt bra orderingång föregående år och vi har en bra orderbacklog. Men det är ett bolag som har presterat väldigt väl under de senaste åren och vi ser fram emot att jobba med dem framöver här också. Ja, och förvärv, det låter lite positivt i konsulter ändå. Det är en pressad bransch, kanske billiga prislappar där också. Litar vi där? Ja, men det är en jätteintressant bransch och jag ser att det finns mycket möjligheter till förvärv inom nya, det kan vara marknader men det kan också vara inom vissa spjutspetsområden som vi kan då komplettera vårt erbjudande med. Börja se på vad kunderna vill ha. Så att vi tittar ju alltid på tilläggsförvärv för våra bolag och man kan ju säga att Knightec Group är ett av det vi kallar för plattformsförvärv, där vi också, eller plattformsbolag, där vi vill växa både organiskt men också med tilläggsförvärv framöver. Stort tack Gustav Salford för att du har varit med oss denna morgon och vi ser ju att Ratos stiger 2,7% på den rapporten. Det är ju en positiv Stockholmsbörs som är upp ungefär 0,5% idag där vi ser att AstraZeneca pressas lite ner 0,7%. NIBE då stiger, där har vi fått positiv värmepumpsdata enligt Financial Times och Nilörngruppen då rusar 50% efter det budet. Och Peter, det är ju mycket som händer. Det är ju också en vecka full av rapporter. Vad ser du fram emot den här veckan som kommer? Ja, men det som du säger, det är ju egentligen sista stora veckan här. Nu ser vi på skärmen också då. Cloetta är lite intressant att se den här godissatsningen i Nordamerika och det går. Aktierna har gått väldigt bra. Kanske fått lite väl bra betalt men man har fått upp marginalen också och gjort det bra. Loomis har kommit ner en del men har rapporterat starkt. Dollar förlorade då man över halva verksamheten i USA, så den här omräkningseffekten från dollarvinsten blir påtaglig där. Men nej, en hel del intressant ändå, även utanför Sveriges gränser som du ser. Ja men verkligen, vi har ju Novo Nordisk som har bantat rejält till exempel. Vi får se när jag tröttnar på det skämtet. Men Skanska kommer också på torsdag. Där stiger ju aktien 1% idag. Där har man ju fått flera stora miljardordrar idag. Och Stockholmsbörsen då positivt tappar lite fart, upp ungefär 0,5%. Vi pratade ju inledningsvis i den här sändningen om att det kanske är lite överraskande att börsen visar sån styrka även fast vi då ändå tror att den här konflikten i Mellanöstern kommer att pågå längre än vad vi hade tänkt. Ja, men det tycker jag. Det är så att säga, ingenting har ju blivit bättre egentligen. Och det är någonting kommer att bli sämre även om krisen löses idag, vilket den inte gör. Så kommer vi får leva med en högre riskpremie i bästa fall i Hormossundet och högre oljepris. Men i och för sig så sa du nu, PMI finns ändå lite ljusglimtar där ute också, men jag tycker väl att det ser ganska ansträngt ut ändå med statliga finanser och sådär överlag som det gjorde tidigare också. Men det går ändå, det finns fortfarande bra fart i bolagen. Vi såg ju Sandvik AB var ju en fantastisk rapport till exempel, men fick inte heller betalt och värderingarna är därefter.
Ja, men jättespännande och det här kommer vi fortsätta följa. Hoppas att ni gör det tillsammans med oss. Stort tack Peter för den här morgonen. Tack också till ni som tittar. 11:15, då är vi tillbaka med Börslunch. Fram till dess önskar jag er en trevlig handelsdag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.